Hallå där hemma i stugorna. Hej. Idag är det onsdag igen. Det är onsdag igen. Det värsta skånska vi blir. Ja, det är skånska. Lost in translation. För er som är ovanför Skåne så kan ni stänga av. Stänga av, det går inte fatta att du. Vi kommer inte texta det här. Vi har en tomatplanta igen. Vi missade förra onsdagen, vi är hemskt ledsna. Vi skyller på corona. Vi skyller på corona. Även om det inte hade någonting med det vi har så skyller vi ändå på. Tidsbrist skulle vi väl säga. Men vi är tillbaka nu. Det var ett ramaskri när vi inte la ut på... Det var det. Förra, alltså det var... Jag har aldrig varit med om det. Nej, jag förstår det. Internet höll på att bara explodera. Så att vi ber om ursäkt för det. Så att det är en tomatplanta. Ja, verkligen. Men ja. Vad gör vi här då förutom att flumma runt? Frågor, tre stycken. Tre. Som vi har samlat från interwebs. Från internet. Yes. Ja. Och, mycket från vår egen grupp, men även har vi tjuvkikat i andra grupper. Ja, yes. Precis. Vad har vi för frågor då? Den första frågan som publicerades i hemmaordetsgruppen, det var en person som hade en kiwi stående i sitt fönster, bor i zon 3. Och så frågade hon om hon kunde plantera ut den här kiwin. Och jag ska villigt erkänna att jag är absolut ingen kiwi-expert. Men jag gjorde lite efterforskningar. Mm. Jag är allergisk så att jag vet inte alls någonting om kiwis. Och man kan väl säga att du kan odla kiwi i Sverige. Zon 3 kan vara en stretch, absolut. Zon 1 betydligt bättre. Du kan i så fall försöka hitta ett mikroklimat. Men framförallt så handlar det om att hitta härdiga sorter. Och det finns olika typer av kiwi. Och vi kommer inte att gå in på de vetenskapliga namnen här. Men om du har sått en kiwi ifrån en kärna som du har alltså, tagit en frukt i butiken, så kommer det inte funka. Det är en varm kiwi. Det är en annan kiwi. Det är en sån som tycker om tropikerna. Ja. Den ska du inte sätta ut i Sverige på vintern. Så det du ska göra, vi kollade upp Åke Trudesson, tomatmänniskan och mycket annat, odlingsgurun. Jag har skrivit en artikel för Natur och Trädgård. Vad sa du han heter igen? Åke Trudesson. Åke Trudesson. Har skrivit för Natur och Trädgård, precis som vi gjorde ett tag. De finns ju här i Alnarp, precis som vi gör. Och vi har deras tidningar. Jättetrevlig tidskrift. Ja. Bara plugga den lite grann. Natur och trädgård. Så sök Natur och trädgård odla kiwi. Så får du fram en lista med sorter som funkar för svenskt klimat. Så att om du inte vet vilken sort det är, så sätt inte ut den. Punkt. Så, punkt. Vi håller det där, tycker jag. Det är en klassisk hydroponikfråga nummer 2. Osh. Detta stötte jag på redan 2013. Oj! Ja. Det var jättelänge sedan. Det är några år sedan, ja. När jag försökte odla paprika i DVC. Ja. Och är DVC för de som inte känner till det? Hur ser det sånt ut? En balja. Lock. Vattentank. Och sen så ibland lite bubblor också. De flesta syresätter det. Annars kallas det då kratky. Ja. Och då har man en luftspalt. Precis. Yes. Så det jag märkte då för många, många år sedan, 7 då för att vara exakt, det var att mina paprikaplantor, trots att det fanns vatten, trots att det fanns syre, började hänga. Mm. Men hur går det ihop? Hur kan en planta hänga om det är fullt med vatten? Ja, det kan ju vara för mycket vatten. Är det syre i så kan det ju fortfarande vara så att rotsystemet inte riktigt kan transportera vattnet upp i växten. Hur tänker du då? Ja, varför kan det inte transportera vattnet? Ja, om rotsystemet börjar ruttna till exempel med rotrötter. Varför skulle du göra det? Det är det jag vill komma till här. För att du har fått en bakterie. Svamp är det just det. Svamp. Pythium. Pythium, ja, precis. Som ger dig rotröta? Ja. Och vad händer då? Då dör rotsystemet. Och vad händer med bladen då? Eftersom inte rotsystemet kan suga upp något vatten, yes, så försvinner vattnet i bladen. Ja. Och då... Trots att den står i vatten. Så ja. Detta är ett jätteklassiskt problem. Övervattning kallar man det om man har det i kruka. Och men fenomenet är detsamma. Rötterna ruttnar på grund av den här alisvampen. Och det är för att de har för syrefattiga förhållanden. Mm. Så
vad kommer jag göra? Man kan ju byta ut vattnet helt enkelt. Ja, och har det inte blivit alldeles för grovt så kan man faktiskt trimma rotsystemet. Speciellt på chili och paprika och den typen. Jag skulle trimma. Du kan säga som så här, om du ser och så om du lyfter plocket och du kan dra av rötterna och det är liksom som slemmiga klumpar, bara bli av med det. Ja. Bli av med det skitet, det vill du inte ha där. Byt ut näringslösningen och vattnet. Mm. Syresätt och gärna, om du inte redan gör det, och hoppas på det bästa. Mm, okay. Typ, tänker jag. Ja, alltså för att de rötterna kommer ju aldrig återhämta sig. Alltså de drabbade. De dåliga rötterna ska vara bort. Mm. Och som sagt, jag brukar klippa lite högre upp om det är möjligt. Mm. Men det beror ju på hur långt det här angreppet har gått. Ja. Men jag brukar ta bort lite mer än... Jag tänker att man kan ju också då faktiskt klippa ner den lite ovanjordiskt. Bara för att kompensera för den förlusten som du får i rotsystemet. Så att trimma ovan till, trimma nedan till då. Mm. Och byt näringslösningen och syresätt bättre. Mm. Och hoppas på det bästa. Men lite så. Det finns ju också en del produkter. Jag vet att det är någon som brukar prata om Botanic Care. Och vi testade lite sådana olika produkter ett tag. Jag kan inte svära vid dem. Men det är hyfsat dyrt. Om inget annat. Det är billigare att ta en kökssax. Det är lite så. Så att där har du problem. Ja. Okej, vi hoppar vidare med hydroponiska frågor. Mm. För att jag hänger lite på de här skumma hydroponiska frågorna. Mm. Ingen är på. Precis. Och så kommer vi in på vår klassiska produkt, Harvey. Som vi har utvecklat. What? If you don't believe it, gå till harvey.se så kan du scrolla ner så finns jag på bild. Tyvärr inte jag. Nej. Så att weird circle experience. Vi kan en del om bryggning också som var den här frågan. Vad ska man ha för lampa till en harvesexa? Om man vill odla, nu kommer grejen. Tomat, basilika, sallad. Ska man göra det ens i en harvesexa? Nej. Detta är, vi kan väl konstatera att detta är en väldigt liten tomat. Mm. Mm. Och den skulle man ju kunna ha i en harvesexa. Ja, men jag skulle kanske inte kombinera det med salladen där. Nej. Basilikan skulle kunna fungera. Den blir ganska lång och ganska så smal. Så att, ja, den skulle kunna fungera. Nu ska man ju faktiskt ärligt erkänna att den här tomaten har ju haft sina bättre dagar. Jag tycker det är rätt fint. De brukar bli lite... Men detta är en superminisort. Okej. Okay. Mm. Så att... Och det är väl det som är grejen, att om du vill odla en... Superminisort. Ja, men precis. Vill du odla en vanlig tomat i havet så gör inte det. Nej, ta de väldigt superminisorterna. Typ Vilma-sorten, detta är någon annan F1-sort som blir jätteliten. Men för att gå tillbaka till belysning istället för att bara flumma ut. Tomater kräver ju mycket ljus. Basilika kräver mycket ljus. Ja. Under... Och sallad också för den. Och sallad också. Alla växter kräver mycket ljus. Och, men tomater mer än andra. Kan jag skulle nog säga att om man vill ha några schyssta tomater så behöver man kräma på med ljus. Mm. Och man kan ju till exempel, där finns ju en LED-list som är anpassad för Harvey. Ja. Men ska du ha tomater så ska du nog ha mer än en LED-list skulle jag säga. Jag har typ det med en extension också. Precis, så att du får lite mer kräm. Annars så...